Hej och varmt välkomna hit till dagens föreläsning om angiverilagen och påverkan på demokratin och på våra professioner. Kul att vara här, kul att få prata med er. Jag heter som sagt Ursula Berge, jag är samhällspolitisk chef här på förbundet och jag är bland annat med och arbetar med det fokusområde vi har som heter Öppet demokratiskt Sverige. Och inom ramen för det så tittar vi väldigt mycket på det mycket omtalade förslag som finns och som ligger på bordet och som heter anmälningsplikt eller som vi kallar det angiverilag. Och Karl är min sidekick här så han kommer att ha koll på när ni skriver i chatten. Som sagt, skriv gärna medan jag pratar och är det någonting som Karl tycker är vettigt att ta upp precis i det sammanhanget så kommer han att flagga för det så att jag ser det. Och sedan så tar vi fler frågor då efter att jag har kört min inledning. Som sagt, angiverilagen den kom i samband med tidavtalet så fanns det med. Och då, det vi ska prata om här idag är angiverilagen, hur den påverkar hela samhället, hur den påverkar demokratin och hur den påverkar era professioner. För vi tycker det är viktigt att ta det också utifrån, man kan studera den här frågan utifrån flera olika perspektiv och ett annat är ju bara ett socialtjänstperspektiv till exempel. Men just idag skulle vi ta det utifrån ett lite bredare perspektiv. För det är faktiskt så att angiverilagen påverkar väldigt stora delar av samhället, inte minst då offentlig sektor. Så, men om vi börjar titta så här ser tidavtalet ut. Tidavtalet är ju en överenskommelse mellan de tre regeringspartierna och Sverigedemokraterna. Och det var ju en förutsättning för att man överhuvudtaget skulle kunna bilda regering här i Sverige för ett drygt år sedan. Så tidavtalet är väldigt styrande för vad regeringen måste göra under mandatperioden. Egentligen tidavtalet bara för mandatperiod ett, men eller för mandatperiodens första år, men det sträcker sig också över längre tid. Och på den här sliden kan ni se vilka olika områden som finns i tidavtalet. Och det finns väldigt mycket i tidavtalet. Det finns också massor som inte är med i tidavtalet. Det som inte är med i tidavtalet, där har ju regeringen fritt att lägga vilka förslag man vill och söka vilken majoritet i riksdagen man vill. Men i de här frågorna som finns i tidavtalet, de sju områdena, där, så finns det en lång rad punkter under dem. Och de styr regeringens arbete, det vill säga tidavtalet styr regeringens arbete i de här frågorna. Vi ska inte gå igenom alla frågorna för det är inte alla som är relevanta för angiverilagen, men två stycken är det. Och det ena är kriminaliteten och det andra är migrationen och integrationsfrågorna. Och de här, det som är lite olyckligt i den här tidavtalet är att man gör en väldigt olycklig koppling, eller olycklig medveten är den förmodligen, koppling mellan att personer med utländsk bakgrund har en koppling till kriminalitet. Och vi vet alla att personer med socioekonomisk svagare ställning än andra är så att säga mer brottsbenägna eller sitter mer i fängelse och så vidare. Det är ju en socioekonomisk faktor. Men här menar man att det är själva det faktum att man har utländsk bakgrund som är ett problem i sig om man kopplar det till kriminaliteten. Och det skapar ett antal olika problem som vi ska gå igenom. Så det är de här två delarna om kriminalitet och migration och integration som angiverilagen har sin största relevans kopplat till. För att förstå angiverilagen måste vi lite förstå hur lagstiftningen ser ut idag. För det är många i debatten som hävdar att jo, men detta är ungefär det vi redan har idag och det är ingen stor skillnad. Och då menar vi att det är väldigt stor skillnad. Om det finns personer i publiken som jobbar inom socialtjänsten så vet ni att ni med stöd av utlänningslagen måste lämna ut uppgifter om en utlännings personliga förhållande om polisen begär det. Så är det idag. Och det är ju, då är det ju fråga om att polisen begär uppgifter om en speciell individ. Så är det redan idag och det är
i syfte att hitta personer som inte har rätt att vara i landet för att ge dem avlägsnande beslut och om det inte finns verkställighetshinder, det vill säga att man inte kan skicka ut dem. Denna skyldighet finns redan idag i utlänningslagen som sagt var. Vad som finns i utlänningsförordningen, det är också att två andra myndigheter, det vill säga Arbetsförmedlingen och Skatteverket, har vissa skyldigheter att ge uppgifter till polisen om personer som inte har rätt att befinna sig i landet, om man till exempel försöker folkbokföra sig. Det här finns idag och det är gängse myndighetsarbete att göra detta idag. Men det är inte det angiverilagen i grunden handlar om, utan angiverilagen är väsentligt mer omfattande än så. Då säger en del, jo men vi har ju haft regler rörande såväl socialtjänsten som skolan, att man ska underrätta polisen rörande ett antal olika saker. Och det är sant, det fanns en sådan lag fram till 2015 att man var skyldig från socialnämnden och från utbildningsväsendet att underrätta polisen om någon för första gången, om man vidtar en åtgärd gentemot en person som inte har rätt att vistas i landet. Det finns inte längre. Samma med skolan. Det finns inte längre att skolan har skyldighet att informera polisen om någon skriver in sig i grundskolan eller tas in i gymnasieskolan och som har inte rätt att vara här i landet. Så den här bakgrunden kan vara lite bra att ha klar för sig innan vi går in på att diskutera och titta på själva förslaget om en angiverilag. Men först tänkte jag att jag skulle nämna något som heter inre gränskontroll. För det är ganska starkt kopplat till det här. Och inre gränskontroll är något som står i Tidavtalet som innebär att polisen ska ha mycket större möjligheter än tidigare att göra olika typer av ID-granskning av personer som befinner sig i landet. Inte bara när man söker sig in i landet utan också när man är i landet. Det här ska ju jämföras med den debatt vi hade för 5-7 år sedan eller någonting sånt, där det fanns så kallade REVA-kampanj som polisen i Stockholm drev i Stockholms tunnelbana. Kritiken mot den handlade om att de hade en tendens att göra det som vi kallar rasprofilering, det vill säga att det var personer med utländskt utseende som polisen stoppade i tunnelbanan, inte personer som ser så att säga mer svenska ut eller företräder majoritetssamhället, vilket gör att det blev en väldigt omfattande kritik runt att människor faktiskt behandlas olika beroende på sitt utseende, som kan ha precis lika mycket medborgarskap och betala skatt och ha jobb och så vidare som alla andra. Men de blev selekterade i tunnelbanan. Vill man genomföra en inre gränskontroll i Sverige så måste man ha någon metod om att ska stoppa alla. Och polisen tenderar att då göra ett urval av personer som inte ser så att säga traditionellt svenska ut. Och det skapar en massa andra problem. Och den här inre gränskontrollen som stod i Tidavtalet, den genomfördes faktiskt från och med i söndags. Så för 4 dagar sedan infördes inre gränskontroll, det vill säga polisen har mycket långtgående möjligheter att stoppa människor på gatan eller vad det nu var om det och för att göra olika typer av ID-kontroll och så vidare. Och det var ett regeringsbeslut i torsdags och det genomfördes i söndags. Så här fort kan det gå att genomföra långtgående åtgärder som i sin utövning innebär olika typer av integritetskränkande behandling. Och det förslaget här är ju, eller det genomförande man har, det trädde i kraft i söndags och det är tidsbegränsat till den 11 maj 2024. Men det räcker med ett enda regeringsbeslut en torsdag för att förlänga det och förlänga det och förlänga det. Och de gränskontroller vi hade efter 2015 visar ju att det kan vara väldigt, väldigt länge som sådana här tillfälliga lagar införs. Så i det här sammanhanget finns det anledning att också se och förstå att inre gränskontroll nu är en verklighet i Sverige. Och det kommer att innebära att en viss grupp människor blir kontrollerad på ett annat sätt än, förlåt, vi andra.
Och jag poddade för några veckor sedan med en professor i statsvetenskap som heter Göran Sundström. Och han tycker att det finns en hel rad förslag inom ramen för Tidavtalet som han tycker riktar in sig mot en speciell grupp invandrare. Och att det blir, att om polisen ska vara effektiv så måste de tillämpa någon form av rasprofilering. Och då går man på utseende eller bostadsområde eller något liknande. Och vad som då kommer att vad det kommer innebära, det är att personer som inte har dugg, alltså som är svenska medborgare, rätt att vara i landet och så vidare, och som inte är duggbrottsbenägna, kommer att uppfatta sig sämre behandlade i vårt samhälle än andra personer som inte stoppas ständigt och jämt. Och då leder det till att vi får en urholkning av likabehandlingsprincipen som är grundlagsfäst i regeringsformen, att alla människor ska behandlas lika av offentliga myndigheter. Det finns anledning att beskriva detta om den inre gränskontrollen i samband med angiverilagen, för det är lite, alltså, de är relaterade till varandra och synliga och skapar vissa väldigt påtagliga problem. Angiverilagen finns också i Tidavtalet och där står det att man ska lämna förslag till en ordning med informationsutbyte och anmälningsplikt mellan polisen och myndigheter som kan antas komma i kontakt med personer som befinner sig illegalt i landet. Det här är direkt citat från Tidavtalet. Och kommun och myndigheter. Kommuner är både primärkommuner och sekundärkommuner, det vill säga både kommuner och regioner, ska vara skyldiga att informera Migrationsverket och Polismyndigheten när de kommer i kontakt med personer som vistas här utan tillstånd. Och då kan man ju fråga hur man ska veta det. Dessutom är det så det innebär också att man har ett ansvar att säkerställa personens lagliga rätt att befinna sig, att vistas i landet. Det vill säga, man har också en utredningsplikt. Det vill säga, man kan inte bara skicka in ett namn, utan man måste göra en utredning kopplat till det. Och då kan man tänka sig att en akutsjuksköterska på SÖS-akuten, ska den personen släppa allt och börja utreda om en person kommer in på akuten och behöver hjälp om man har skälig misstanke att personen inte har rätt att vara i landet. Så vad det här handlar om, och målgruppen för den här lagstiftningen, är alla som jobbar i offentlig sektor. Inte bara det som hittills har ordning varit så att det är polisen och Migrationsverket, de anställda som jobbar där, de har ansvaret att jobba med att hitta personer som inte får lov att vistas i landet och få dem att återvända om det sker på ett säkert sätt. Det vill säga att det inte finns det som kallas verkställighetshinder. Och det är en ordning vi har haft länge och polisen och Migrationsverket måste få resurser för att kunna göra detta. Det nya är nu att alla som jobbar i statlig sektor, kommunal sektor och i regioner ska göra detta. Men då säger den, jo, men det har pratats om undantag. Ja, Liberalerna har drivit hårt att det ska vara undantag för skolan med stöd av barnkonventionen. Och andra partier, framförallt Kristdemokraterna, har drivit att det måste vara undantag för sjukvården. I det tilläggsdirektiv som kom nu för någon månad sedan finns inga sådana undantag beskrivna. Vad det finns i den tilläggsdirektivet, det är att man ska utreda undantag för vissa situationer. Det vill säga en mycket, mycket snävare definition av vilka som inte omfattas. Så till exempel hälso- och sjukvården är ingen situation. Hälso- och sjukvården är en bransch eller sektor eller vad vi nu tillåter oss kalla det. Men det är ingen situation. För då handlar det snarare om att om en patient kommer in medvetslös på akuten. Det är en situation man kan säga, men det är undantag. För det blir så svårt att utreda den personens rätt. Både identitet kanske och rätt att vara i landet. Så att det tilläggsdirektiv som kom har inga av de undantagen. Det finns en formulering också att man ska respektera internationella konventioner. Och då framförallt barnkonventionen. Och det är någonting som Liberalerna fick in. Så att vad som också står i direktivet är att man ska utreda vilka konsekvenser det blir om man inte anger en person som man misstänker inte har rätt att befinna sig i landet. Det vill säga det ska bli
så att säga, på ena eller andra sättet olagligt att inte anmäla eller ange en person som man borde ha förstått inte hade rätt att befinna sig i landet. Och detta blev för oss en angiverilag. Nu får vi se, den här utredningen tillsattes nu. Alldeles, eller det, utredningen har suttit länge, men detta tilläggsdirektiv kom för några veckor sedan. Och de ska lämna sitt slutbetänkande i september 2024. Så stort uppdrag och relativt lite tid för att göra det hela. Och så får vi se vilka förslag de kommer med. Men vi är väldigt oroade för detta. Och det är ju ingen hemlighet att det är väldigt stora delar av fackföreningsrörelsen, för att inte säga hela. Och väldigt stora delar av civilsamhället som är genuint oroade för den här lagstiftningen. Inte för att man inte tycker att personer som är papperslösa ska ges möjlighet att återvända eller tvinga, som det skulle vara så. Utan för att det skapar en massa andra problem i vårt samhälle som sliter isär samhället på olika sätt. Så som sagt, det är både inte bara en anmälningsplikt utan också en utrednings- och undersökningsplikt som är kopplat till detta. Och då kan man ju fundera på, min bild är ju att polisens tjänstemän och Migrationsverkets tjänstemän, de är duktiga på det här, de kan det här. Men nu ska du och jag också kunna detta, inte jag för jag jobbar inte i offentlig sektor, men alla som jobbar i offentlig sektor ska plötsligt kunna det här kompetensområdet. Det vill säga om personer har rätt att befinna sig i landet och hur man då utreder det. I detta sammanhang finns det många som säger, jo men det är ungefär som en orosanmälan av barn ju, att det är ungefär samma sak, att man anmäler om man tror att ett barn får illa och att det är en skyldighet som skolan till exempel har, socialtjänsten och så vidare, eller man ska anmäla till socialtjänsten. Det är en helt annan sak. För orosanmälan för barn som får illa är ju en skyddslagstiftning för att skydda det barnet. Där man är orolig för att barnet far illa. En anmälningsplikt syftar ju till att personer som befinner sig papperslösa här i det här landet ska kastas ut ur landet så att säga. Och det är svårt att kalla det en skyddslagstiftning. Utan det blir ju det motsatta. Vilket gör att alltså, plötsligt blir det en massa personer inom socialtjänsten, inom sjukvården, inom skolan som har som syfte att hjälpa sina klienter, elever och kunder och patienter. Som plötsligt ska ha dubbelt uppdrag, både att hjälpa men också i någon mening, i alla fall utifrån klientens perspektiv, att hjälpa. Och det skapar ju otroliga konsekvenser för det arbete man gör i den egna professionen. Om man till exempel jobbar som socialsekreterare på ett socialkontor så blir det ju plötsligt ska man både vara på deras sida och inte. Så det skapar en massa problem för offentlig sektor. Och professorn i statsvetenskap Göran Sundström, han kallar det så här. Och statsvetaren pratar väldigt mycket om samhällskontraktet. Det vill säga det kontrakt som finns oskrivet såklart, men som finns mellan medborgarna och offentlig förvaltning. Att medborgarna litar på att offentlig förvaltning är objektiv, baseras på fakta, att den inte är korrupt och att den gör allt i enlighet med de lagar och instruktioner som man har. I Sverige har vi ett väldigt starkt sådant samhällskontrakt i internationell kontext. Och det han säger är att avgörande för det här samhällskontraktet är att staten, det vill säga offentlig sektor också, uppfattas som rättvis. Och att medborgarna blir lika behandlade. Att det är en bas. Alltså, din granne ska inte få bygglov lättare för de känner byggnadsnämndens ordförande. Än vad du får som inte känner byggnadsnämndens ordförande. Jätteviktig känsla. Du betalar skatt för att du litar på att din granne också betalar skatt. Och det finns jättemånga länder där den här tilliten inte finns till att systemet fungerar. Och då menade man utifrån ett statsvetenskapligt perspektiv att det formuleras väldigt många olika förslag in i Tidöavtalet. Det är långt ifrån bara angiverilagen, men det är det tydligaste exemplet. Men det finns många andra saker och inre gränskontroll. Men det finns många andra exempel. Han menar att de här förslagen tillsammans utmanar det samhällskontrakt vi har byggt upp. För vad det signalerar är ju både att man pekar ut en viss grupp, just personer med invandrarbakgrund.
att de skulle ha en högre benägenhet att begå brott. Och att koppla ihop det på det sättet skapar ju, som han säger det själv här, att man börjar nagga på grundförutsättningen för samhällskontraktet, det vill säga likabehandlingen. För i den här breda trålningen, liksom, om vi till exempel tänker inre gränskontroll, så kommer en massa personer med utländsk bakgrund som fullt legalt befinner sig i landet gör allt rätt och blir sämre behandlade än en sån som jag blir. För jag kommer inte att bli fångad i en sån här trålning i tunnelbanan, för jag ser ut som jag gör. Och då urholkar vi hela föreställningen om att alla människor ska behandlas lika. Dessutom riskerar det att vara så här att folk tänker, han är min granne, han blir tagen av polisen hela tiden och kollad med ID-handlingar och så vidare. Och så tänker en del så här, men ingen rök utan eld. Och då river vi isär samhället och förstärker de här vi och de tendenser som finns. Vilket gör, och vi gör det inifrån, för alla de här förslagen är ju legitima demokratiska beslut att fatta. Eftersom det är en demokratiskt vald regering, riksdag som har valt en, på korrekt sätt en regering som driver de här frågorna. Så vi utmanar samhällskontraktet inifrån demokratin, vilket ju i alla fall om man är statsvetare, att man tycker det är ett väldigt stort problem och behöver uppmärksammas. Och då är tveklöst angiverilagen något av det värsta. Men inre gränskontroll och ändrad sekretesslagstiftning och rätten till tolk och en massa andra saker försvårar också för samhällskontraktet att ha kvar sin starka tillit. Så bara så att lite avrunda här, förbundets inställning i de här frågorna, det är att den här angiverilagen, det öppnar upp för ett angiverisamhälle som inte är till gagn för ett välfungerande samhälle med stort starkt samhällskontrakt och mycket tillit. Och det urholkar likabehandlingsprincipen. Och som förbund är vi inte emot att polisen och Migrationsverket gör sitt uppdrag i att hitta papperslösa som får återvända till sina ursprungsländer. Men det är de som gör det bäst och inte att kommuner, regioner och myndigheter ska användas som verktyg i det arbetet. För om man jobbar i skolan så har man ett annat uppdrag. Om man jobbar i socialtjänsten har man ett annat uppdrag. Och ska man då göra båda de här sakerna så urholkar det tilliten. Alltså förutsättningar att driva förebyggande arbete i socialtjänsten. Om det här liksom blir verklighet och folk upplever att man inte kan lita på socialtjänsten för att de har skyldighet att anmäla. Eller den ändrade sekretesslagstiftning som skulle kunna innebära att varenda ord du säger till socialtjänsten känner polisen till dagen efter. För att man gör en ny huvudregel i sekretesslagstiftning. Det förstör som sagt hela samhällskontraktet. Dessutom är vi i väldigt stor utsträckning emot den professionsetik som finns för väldigt många av våra yrkesgrupper. Att man har en etik som tydligt säger det man har lärt sig i sin utbildning och av sin erfarenhet. Där man säger att detta inte stämmer överens med det jag har lärt mig och det som jag kan i mitt yrke. Och därför är det också en väldigt tydlig facklig fråga. Och sist men inte minst så leder det också till att det här kommer inte vara attraktiva yrken att söka sig till om man ska jobba under sådana förutsättningar att man både ska försöka vara på sina klienters sida och samtidigt ange dem. Så att vi har redan en jättesvår kompetensförsörjningssituation inom välfärdssektorn och inom väldigt många akademikeryrken. Och det kommer att bli väsentligt mycket svårare att hitta människor som vill jobba under de förutsättningarna. Så förutom det egentligen kanske det viktigaste, och det är att alla människor i världen anser vi ha lika värde. Det innebär att alla människor har mänskliga rättigheter. Två grundläggande rättigheter är rätt till vård och rätt till skola. Och om man inte vågar som papperslös söka sig till vården, där man idag har rätt till det som heter vård som inte kan anstå. Och om man inte vågar sätta sina barn i skolan för att då kan de eftersökas av polisen. Då är deras mänskliga rättigheter hotade. Och vi kan inte
det svenska samhället garanterar alla människors grundläggande mänskliga rättigheter, till exempel rätten till vård och rätten till skola. Och då urholkar vi någonting ännu mycket större om vi inte tror på människovärdet och inte värnar mänskliga rättigheter i vårt samhälle. Så det är stora frågor det handlar om, och angiverilagen utreds som sagt just nu. Om vi tittar på tidsaspekten så ska de idag, som jag nämnde, lämna sitt förslag 30 september. Detta är ju någonting som Tidöpartierna, inte minst Sverigedemokraterna också då, är väldigt engagerade i. Så de kommer med all anledning att, med all sannolikhet, att forcera och försöka få igenom detta så snart som möjligt. Det innebär att de ska komma och strunta i eventuella remissinstansers invändningar. Man kommer att skicka en lagrådsremiss till lagrådet, och lagrådet har ju som syfte att jämföra denna nya lagförslag med de lagar som finns. Och i alla fall väldigt många menar att det här strider mot regeringsformen, det vill säga en av våra grundlagar. Och då kommer kanske lagrådet, som är en massa erfarna jurister, att säga det. Och det kan regeringen välja att strunta i och lägga propositionen då. Och det är ett fullständigt sannolikt scenario att det kommer att bli så att det läggs en proposition som går igenom med den majoritet som finns i riksdagen idag, och samma majoritet som har röstat fram nuvarande regering. Och i så fall har vi en angiverilag någonstans 2025 med all sannolikhet. Och det är ju god tid före nästa val 2026, och det är den nuvarande regeringens absoluta ambitionsnivå att ett sånt här förslag ska vara i kraft före nästa val, så att de går till val på att ha genomfört detta. Så här skulle så att säga tidsaxeln kunna se ut. Då har det funnits väldigt mycket protester och kritik, och inte bara från oss fackliga som har varit jättetydliga. Sakos alla fackförbund gick ut och protesterade mot det här. Alla fackförbund inom välfärdssektorn har gått ut och protesterat mot det här, och väldigt många andra också. Men det som kanske förvånar mest, det var att det var väldigt mycket kommuner och regioner och SKR centralt som gick ut och sa att man kommer inte att genomföra detta. Man kommer att vägra detta. Så här ser kampanjen ut på sociala medier. En del av den är en bild på vår förbundsordförande och stoppa angiverilagen. Vi vill gärna kalla den så. Vi vill gärna att vi får med oss alla andra krafter som jobbar emot det här för att stoppa hela lagen. Inte att man i första hand driver att just vi i skolan ska få undantag, eller vi i vården ska få undantag, utan att vi samfällt och solidariskt arbetar för att stoppa hela lagen. Just för att den förstör så mycket, inte bara i möjligheten att göra ett bra jobb om man jobbar inom offentlig sektor, utan för att den förstör det samhällskontrakt som har varit så svårt att bygga upp och är så lätt att rasera. Så att vi driver stoppa angiverilagen. Vi har gjort en massa olika typer av poddar och demonstrationer och manifestationer, och vi har gjort seminarier och så vidare. Och som sagt, det är väldigt många som har varit kritiska till detta, och vi måste fortsätta vara det. Vi måste trycka på och påverka politiken i form av utredningen och i form av olika riksdagsledamöter och så vidare, för att på olika sätt se till att den här lagen inte blir verklighet. Då finns det en del som säger att uppmanar ni era medlemmar till lagtrots, att de ska jobba i offentlig sektor och aktivt bryta mot lagen, och säger nej, det gör vi inte. Men den här lagen är inte verklighet än. Det står oss fritt som fackförbund att driva frågor som vi tycker är viktiga för våra medlemmar, att de inte blir av. Och se till och göra allt vi kan för att stoppa en sån här angiverilag och andra förslag som är riktigt dåliga för våra professioner. Sen om de skulle mot all förmodan och förhoppningsvis inte bli lag, då kommer vi få ändra vår strategi. För det är klart att bryta mot lagen uppmanar vi inte våra medlemmar att göra. Men vi måste ha all rätt i världen att jobba emot en sådan här lagstiftning och att den aldrig blir verklighet. Det är fullt lagligt att opinionsbilda emot det. Här är några andra saker som vi har gjort. Som sagt, alla sakerförbund är emot det. Alla välfärdsförbund är emot det. Längst ner till höger ser ni socialborgarrådet i Stockholm som är liberal. Det finns valda delar av det liberala partiet som är jättemycket emot det här.
Så att det finns en stor kritik, men vi måste hålla liv i detta och vi måste på olika sätt engagera stora delar av förbundet att arbeta med de här frågorna. Och avslutningsvis vill jag bara slå ett slag för någonting som vi tycker skulle vara väldigt viktigt, och det är att vi utser personer, att ni ute i lokalföreningar utser personer som blir speciellt duktiga på de här frågorna. Inte bara angiverilagen, utan det finns andra saker också. Och som får utbildning av oss, kontinuerlig information från oss och kan bli ett lokalt stöd där ute. Om det här olyckligtvis skulle bli verklighet, så kommer vi att behöva människor ute i lokalföreningar som verkligen kan det här och som kan hjälpa sina kollegor som kan komma i väldigt kniviga situationer. Så om ni sitter i en lokalföreningsstyrelse, lyft det här på nästa styrelsemöte om någon vill bli ett integritetsombud, och kommer att få komma på en utbildning här på kansliet centralt, och vi kommer att på olika sätt informera löpande, och man kan bli sedan en vidare informatör av den informationen ut i alla förbundets kapillärer. Och vi tror att detta är jätteviktigt av flera olika skäl. Vi måste som fackförbund värna er möjlighet att göra ett professionellt arbete och värna er integritet som professionella tjänstemän i offentlig sektor. Så vi tror att det skulle vara jättebra om vi fick riktigt många att bli integritetsombud. Så är ni lite sugna på det, så prata med lokalföreningen och anmäl er. Och sist i den här listan står också vart man kan anmäla sig. Och som sagt, vi tror det är viktigt att det här förbundet växer underifrån också i sin kompetens runt de här frågorna och sin vilja att stoppa den här lagen och allting annat som urholkar samhällskontraktet. Det var det jag tänkte inleda med att säga. Fantastiskt. Stort tack för inledningen. Det är ju både väldigt intressant och förskräckligt otäckt att höra utvecklingen och vilka spaningar som finns. Vi har ju fått in en del frågor, men det finns fortfarande möjlighet att dela med er av frågor som ni tycker vi ska diskutera. Kanske hur diskussionerna går på er arbetsplats med era kollegor i lokalföreningen. Hur ser läget ut hos er? Det skulle vara intressant att följa. Den evigt förekommande och kanske inledande delen kring just bilder och information. Om man vill läsa igenom den här presentationen vid senare tillfälle, kan man få tag på dem. Nu har ju sig uppdaterat inte några varv, men jag kan lägga den senaste versionen på vår hemsida. Då går ni in under kampanjveckan och under fokusområdet Öppet demokratiskt Sverige. Så ligger den där och den heter angiverilagen någonting. Toppen, det är ju superbra. Sen har det också kommit in en del frågor kring just att kunna engagera sig och göra någonting för de här frågorna som tycker de är viktiga. Och där är ju just arbetet med integritetsombud ett bra förslag från våran sida. Finns det någon övrig handlingsplan till hur vi kan samarbeta mellan olika organisationer som är engagerade eller olika myndigheter som driver de här frågorna? Alltså vad vi håller på med just nu, det är olika typer av opinionsbildande arbete. Vi skriver på debattartiklar. Jag har fått beställning på att göra någon form av mallartikel rörande just angiverilagen ut som man ska kunna använda lokalt. En sak som jag går och tänker på som jag tror vi måste genomföra, det är ju en enkät till politiker, inte bara riksdagspolitikerna, utan framförallt kanske era kommunpolitiker i den kommun ni jobbar i. Vilka är det vilken inställning har man till de här frågorna? Som sagt, väldigt många kommuner och regioner har sagt att de tänker inte tillämpa den här lagen. Men ju mer vi kan så att säga, gaffla in vad politikerna tycker och ha ett enkätresultat som till exempel visar vilka av era politiker i kommunstyrelsen eller kommunfullmäktige som tycker är för eller emot det här, kan ju sen vara ett underlag både för att kunna prata med dem och opinionsbilda och kunskapsutveckla dem i riskerna med den här lagstiftningen. Men det kan ju också vara ett underlag till att ni kan genomföra lokala paneldiskussioner där någon som var för och någon som var emot och så någon från oss diskutera frågorna. För jag tror väldigt mycket att
framförallt de partier som ligger bakom tidavtalet, att man lite slentrianmässigt kanske är för det här, för att liksom det är en bas för regeringsbildandet. Men när man hör mer kunskap om det så blir man kanske väldigt orolig, eller man borde ju bli det. Så ju mer vi har möjlighet att påverka de här politikerna, veta vad de tycker just nu, bjuda in dem, prata med dem, beskriva den oro man känner utifrån ett professionsperspektiv, desto större chans tror jag att vi har att det här aldrig blir verklighet. Så jag skulle gärna vilja, om man vill engagera sig lokalt, bli integritetsombud, och sen gör vi sådana här enkäter och sen kan ni pinpointa era kommunpolitiker eller regionpolitiker och ta dem på pulsen. Och så påverkar man långt ut i alla kommuner och alla regioner och alla statliga myndigheter för den delen också. Ja, bra reflektion och inspirerande. Vi hoppas att vi blir många. Den här lagen som den är utformad nu riktas ju väldigt mycket till offentlig verksamhet och liksom myndigheter och personer som företräder det gemensamma. Sen kommer det troligtvis kunna ha en ganska stor påverkan på liksom samhällskontraktet. Går det att säga någonting i hur anställda inom privat sektor? Vi har en del egenföretagare till exempel som är psykoterapeuter som möter många personer som är utsatta i sitt uppdrag. Hur kommer angiverilagen kunna påverka deras förutsättningar? Jättebra fråga, och det är väl en av de som utredningen kommer att titta på. Men jag skulle gissa att det går inte bara att personer som är anställda i offentlig sektor skulle omfattas, för då kan man ju privatisera det och så omfattas man plötsligt inte längre. Liksom. Vilket ju gör att jag skulle misstänka att all skattefinansierad verksamhet kommer att behöva ingå i det här uppdraget för att det ska bli, ja, men om man ska uppnå det som regeringen vill uppnå, annars så blir det en konstig bias mellan privat och offentlig sektor om den både är skattefinansierad. Men det är sådana frågor som jag misstänker att utredningen måste titta på och ha ett förslag på. Mm. För att vi ska se någon riktning. Mm. Vi har ju också haft en del reflektioner kring Danmark och att mycket av den här inspirationen kommer liksom från förslag och ändringar. Går det att säga någonting om saker som hur det har fungerat för dem och hur det skulle kunna fungera för oss? Jag är lite dåligt informerad om hur det ser ut i Danmark. Danmark har ju gått före oss i en mängd olika frågor vad det gäller med syn på invandring och stängda gränser och så vidare. Och min bild är väl att du har kanske mer kunskap än jag om den danska situationen, men som sagt, jag tror oavsett vilket samhälle det är så tror jag en sån här angiverilagstiftning är väldigt skadlig. Men den danska situationen, de är i en lite annan kontext. Mm. Ja. Om man går tillbaka till den här privat och statlig sektor då, så har jag också en fråga kring skolan just utifrån den kontexten. Och där finns det ju också skattefinansierat av privata skolor, kommunala skolor. Mm. Kommer det bli någon skillnad där? Nej, men det är väl ett jättebra exempel på att man kan ju inte bara säga att det rör offentligt driven verksamhet. För att det skulle vara ett system för friskolor som är precis lika skattefinansierade som kommunala skolor, det vore en helt absurd konsekvens av en sån här lagstiftning. Så min bild är att det kommer att behöva innebära all skattefinansierad verksamhet. Men det här visar ju bara att det är så otroligt mycket hål i ett sånt här förslag. Alltså, och i grunden helt liksom ogenomförbart. Dessutom är det i strid med sekretesslagen. Hur man än gör så alltså man får inte lov. Så då får man ju ändra hela sekretesslagen också. Man får inte lov att steppa någon in på ett socialkontor eller i en skola. Man får inte bara skicka information rakt upp till polisen när någonting sånt händer. Det strider mot sekretesslagstiftningen som vi känner den. Så att, men det är ett jättebra exempel på att det är ohyggligt mycket oklarheter rörande det här förslaget. Men det är tillräckligt skarpa förslag eller skarpa tankar att man måste ta dem på allvar. Att det finns en väldigt stor drivkraft i att försöka kasta ut människor som befinner sig i det här landet utan tillstånd. Och man gör det ju lite med föreställningen om att på så sätt får vi ordning på kriminaliteten.
Och det kan jag säga, är det någon grupp som inte är gängkriminella i det här samhället så är det papperslösa. För den dagen de blir tagna så kommer de att sättas i förvar och kastas ut så snart som möjligt. Så vill man göra någonting åt gängkriminaliteten, är till exempel det här helt fel åtgärd. För de gängkriminella i allmänhet, både svenska medborgare eller uppehållstillstånd, de flesta är nu också födda här. Där är det ju en annan tanke om man inte tittar liksom till internationella paralleller, om man tittar i vår egen historia för just den här typen av lagförslag, att en viss tröghet kanske i så här beslutsfattande och i politiskt reformarbete är sund för att kunna säkerställa någon säkerhet. Mm. Kan man titta tillbaka och hitta hur det har gått för liksom den här typen av förslag tidigare? Man kan se någon parallell. Ja, att till exempel den här REVA-debatten för 5-7 år sedan när plötsligt liksom polisen tog sig friheten, ska man säga, jag kommer inte ihåg hur lagstiftningen var formulerad, men att tråla så på det sättet i tunnelbanan, att det skapar väldigt mycket samhällskritik kopplat till det på ett sätt som inte är lämpligt. Man brukar säga att demokratin är otroligt trög arbetar på så många olika sätt. Men mitt i allt är den ju bättre än alla andra alternativ vi känner. Och att lagstiftningsarbete ska vara trögt. Alltså utredningsarbete ska ta tid. Remissinstanser ska lyssnas på. Och invändningar ska beaktas. Och lagrådet, de otroligt erfarna jurister vi har där, ska det lyssnas på. Sen vet vi i historien att regeringar har i flera olika sammanhang valt att runda lagrådet och struntat i det. Men vad jag hoppas lagrådet kommer att säga om ett sånt här förslag kommer fram, det är att det strider mot grundlagen. Och då, ja, men man kan ju tycka att man vill vara som politiker att saker och ting ska hända mycket snabbare och så vidare. Men det här är ju exempel på att sådana här reformer ska man inte genomföra i all hast utan att tänka efter före. Det är dessutom fullständigt oklart vilket samhällsproblem det man löser med det här förslaget. Men det är väldigt klart att man skapar en massa nya samhällsproblem. Som genom det förslaget. Så att, men det finns nog de som har föreslagit det här har en tanke med det. Och min bild är att man inte vill ha det samhällskontrakt vi har idag. Mm. Men det är min fria tolkning. Det här kan ju många som framförallt i den här livesändningen kanske upplever att det är någonting som vi gör någonting mot och som vi vill agera på. Och i kanske ett inledande tidigt skede med inrikes gränskontroller som frågeställarna använder som kul uttryck. Hur man med typiskt svenskt utseende kanske inte blir drabbad direkt men hur man ändå skulle kunna agera för att protestera mot den här typen. Har någon idé eller någon tanke kring hur det kan fungera? Ja, nej men det kommer ju vara så att de här kontrollerna kommer vara i speciella bostadsområden. Här i Stockholm kommer de inte att vara i Danderyd och Täby, men de kommer att vara i Skärholmen och i Kista till exempel och Akalla och så. Så att alltså jag tror det är väldigt viktigt att man som inte som en, om vi kallar det en företrädare för någon form av majoritetsbefolkning, att man inte tolererar det här. Och att man faktiskt liksom på olika sätt pratar med polisen och förklarar om det här skulle bli verklighet och konfrontera det orimliga och ber själv varför blir det kontrollerad kanske. Bara för att synliggöra hur orimligt det är att vi de facto i svensk lagstiftning instifta en princip om rasprofilering. För det är precis det kommer att handla om. För vad polisen måste vara precis som alla andra myndigheter, det är effektiv. För då kan man inte hugga alla liksom, i olika typer av visitationszoner eller i olika typer av sådana här inre gränskontroller. Utan man kommer att göra ett urval. Och ju mer man kan så att säga, ifrågasätta den idén om effektivitet i form av rasprofilering, desto bättre är det. Men sen är det ju klassiskt påverkansarbete på andra sätt. Gå med din organisation, var ute och demonstrera. Civil Rights Defenders gör jättebra arbete runt de här frågorna och har
man kan gå in i en kampanj där som heter Backa demokratin som handlar just om att synliggöra hur de här mänskliga rättigheterna smygande faktiskt urholkas i det svenska samhället. Så vi behöver vara på tårna. Som sagt, från lokalföreningar, som enskild medborgare, som fackföreningsmedlem, som en ansvarstagande medborgare i det här samhället behöver man agera. Jag var ute för några veckor sedan och träffade socionomstudenter och pratade lite, diskuterade följderna och liksom risker med tidavtalet och olika skrivningar. Fick en intressant fråga som jag upplevde själv inte kunde besvara om inskränkningar av rätten till tolk. Och där kanske ambitionen framförallt är att komma åt personer som inte talar flytande svenska i kontakt med sina myndigheter. Men tolkrätt är ju också någonting som påverkar väldigt många förutsättningar att interagera med myndigheter som har funktionsvariationer. Mm. Finns det fler följdeffekter och riskerar den här lagändringen eller lagförslaget påverka, ja, ha den påverkan? Mm. Eller finns det andra regler och rättigheter som styr det? Alltså jag tycker det är jättebra att du tar upp det exemplet. För rätten till tolk kan man ju tycka är sådär, jo, men det är väl en marginell företeelse. Men det är det inte. Och man kan säga att det står i tidavtalet att, att grundtanken ska vara att man betalar för sin egen tolk. Och då vet vi alla att personer som behöver tolk är nu i allmänhet personer som har sämre betalningsförmåga än många andra. För att de är nyanlända här i landet. Men vad det leder till, det är ju att de här personerna kommer inte att, så att säga, beställa en tolk på egen bekostnad, utan han kommer att ta dit sin lilla dotter, 10 år gammal, som går i skolan och kan lite mer svenska än vad jag själv kan. Och därigenom så kommer det att vara så att olika typer av myndighetskontakter, eller om man gör på något annat sätt eller håller på med Google Translate eller vad, jag har ingen aning vad man hittar på för lösningar, kommer att innebära att kommunikationen med den här målgruppen kommer att bli mycket sämre. Och detta är någonting som kommer att drabba de här individerna. Och det kommer, men det kommer också drabba den som jobbar på andra sidan. För att den som jobbar på andra sidan, om man så jobbar på Migrationsverket eller i socialtjänsten eller i skolan, kommer ju uppleva att man har sämre möjlighet att kommunicera med den här klienten, kunden, patienten, vad det var månde. Tänk dig inom sjukvården att du får in en patient som du inte kan kommunicera med, som inte kan beskriva sina problem. Och det kan ju bli direkt livshotande. Så rätten till tolk är mycket, mycket mer än bara någon form av grädde på moset i den svenska liksom, välfärdssamhället. Och som sagt, jag tycker grunden att detta, om rätten till tolk tas bort, så kommer det dessutom att försvåra för våra professioner att göra ett bra jobb. För man kommer inte fram liksom, språkligt. Så jag tycker detta är grunden en arbetsmiljöfråga också. Att man måste kunna få göra ett bra jobb. Och då, en idé vi fick från Vårdförbundet, det var ju att man borde vi inte skriva in detta i kollektivavtal? Att detta är något som borde finnas i våra, till exempel det som heter allmänna bestämmelser. Att rätten till tolk är något som är en rättighet även för den som jobbar med personer med utländsk bakgrund som inte kan svenska på det sätt som behövs för situationen. Och grejen är att tolk är redan då någonting som betalas av kommunerna. Så skriver vi in det i allmänna bestämmelser så innebär det ingen kostnadsökning för kommunen. För de betalar redan för det. Vad man då skulle göra liksom lite som en skojig sak, det är att vi säger okej, vi kollektivavtalsreglerar det. Så kan ju staten fatta vilka lagar man vill. Men om vi kollektivavtalsreglerar rätten för våra medlemmar att ha tillgång till tolk för sina klienter, Så har vi rundat det förslaget liksom på annat sätt. Det har inte kommit något utredningsdirektiv rörande detta, för att det är jättestora stridigheter inom regeringen rörande detta. Till exempel sjukvårdsminister Acko Ankarberg är helt emot det här. Men har sen hon sa det tystat så säger jag ingenting alls. Men som sagt, det har lett till att utredningsdirektivet försenas. Väldigt många tycker att detta är helt omöjligt att genomföra, framförallt inom sjukvården. Men också många andra delar av välfärden. Så rätten till tolk är också en viktig rättighetsfråga. Både för våra medlemmar men också för de som är i landet. Som ska ha rätt till en vettig vård, rätt till skola för sina barn och så vidare. Mm.
Så det är också en viktig fråga. Det är ju intressant att följa olika kluriga lösningar eller hur man kan hitta på andra sätt. Ja, jag tyckte Vårdförbundet var finurliga där. Som det också är en fråga som har inkommit, till exempel en teckenspråkstolk, alltså att det inte handlar om personer som inte har lärt sig svenska än utan som kanske inte har förmågan. Kommer den tolken också påverkas då? Ja, men jättebra fråga. Gud vad kul det är att ha sån här seminarium, för det kommer, det har jag faktiskt inte ens tänkt på. Det är klart att tolk är ju en teckenspråkstolk också. Jättesmart. Ja, men det visar ju också att detta drabbar inte personer som bara kommit från andra länder, utan det kommer ju drabba väldigt många andra personer också. Så jag misstänker att de kommer göra ett undantag för just teckenspråk. För att det är ju fina svenska med på. Eller jag kan säga lite ironiskt. Ja. En annan som delar med sig av en reflektion här kring, jag har en upplevelse, jag läser högt nu då. Jag har en upplevelse att lagförslaget redan har börjat implementeras i vissa fall. Till exempel har jag nu en patient som är papperslös som nekades vård på en av Stockholms akutavdelningar. Där beskrevs att orsaken är att hen är papperslös. Hen hänvisades till sjukhuset där jag arbetar. Jag skulle vilja anmäla det här någonstans, vet ni var? Och hur ska jag förhålla mig till det här? Många av patienterna jag möter är papperslösa, om inte majoriteten. Och sen ett tack för en viktig föreläsning. Mm. Ja, men tack själv också. Alltså så här, papperslösas rätt till vård idag är inte obegränsad. Utan jag tror jag nämnde det tidigare. Det är ju, man har rätt till det som heter vård som inte kan anstå. Och var den gränsen går, alltså man kan inte gå dit för liksom någonting väldigt säg förebyggande, men akuta situationer ska man få hjälp med. Men du har helt rätt, jag har också fått signaler om att man redan nu på olika sätt tillämpar detta. Det finns en organisation som heter Läkare i världen och de har bland annat en vårdcentral här i Stockholm. Jag vet inte var de har fler vårdcentraler någonstans. De tar ju emot de papperslösa som nekas vård på andra ställen. Min bild är om det är vård som inte kan anstå så måste vilket sjukhus eller vårdcentral som helst ta emot dem. Så det är helt fel att neka dem vård. Om det inte är så att den vårdcentralen hävdar att detta är vård som kan anstå. Personen i fråga typ överlever ändå och lite till ska man göra. Så vart anmäler man det? Hälso- och sjukvårdens ansvarsnämnd är väl någonting som jag spontant tänker på. Men då är det ju riktat mot den individen som nekar dem vård. Att det är ett tjänstefel som begås. Det är väl det som jag är inte världsbäst på de här sakerna och inte jurist heller. Men det är klart att det är anmälningsbart. Och som sagt, hävdar de att detta är vård som kan anstå så kan det vara inom lagens ram att säga nej. Och då finns läkare i världen som det är inte samma sak som Läkare utan gränser, utan läkare i världen som har just jobbat med personer som är papperslösa och deras rätt till sjukvård. Ja, det är intressant att du också säger att det finns flera exempel på att den redan har börjat implementeras. Att personer har börjat arbeta utifrån ett regelverk som ännu inte har trätt i kraft. Här kommer det som jag tror är en fortsättning på förra. Den här patienten har tydliga symptom på en form av blodcancer. Hennes allmäntillstånd är kraftigt nedsatt. Hen är nu inlagd med omfattande utredningar hos oss eftersom vi bedömer att det är vård som inte kan anstå. Mm. Ja. Helt rätt bedömning. Det är klart att har man en allvarlig leukemi så är det ju en allvarlig situation som man ska få behandling för. Det är absolut vård som inte kan anstå. Helt rätt. Men jag hade ju absolut övervägt, eller inte bara övervägt utan också anmält det hela. Man kan ju börja med att ringa till hälso- och sjukvårdens ansvarsnämnd och beskriva samma sak. Och dessutom är det ju så att statliga myndigheter har skyldighet att meddela om du har hört av dig till fel myndighet, så har de skyldighet med stöd i lag att hänvisa dig rätt om hälso- och sjukvårds ansvarsnämnd är fel. Om man ska istället höra av sig till Socialstyrelsen till exempel. Så för guds skull gör det, men ta hand om den här stackaren först. Det
börjar lida mot sändningens slut. Vi har avverkat de flesta frågorna som har kommit in hittills i chatten och det har varit kul med väldigt mycket interaktion mellan er som tittar. Är det någonting avslutande som du känner att du vill dela med dig? En uppmaning eller? Ja, nej, men jag tycker det var jättekul. Alltså, det är superroligt sådana här seminarier där man får så otroligt många kloka synpunkter tillbaka. Vi är ute nu och mobiliserar väldigt mycket i de här frågorna. Fundera allvarligt på att själv bli integritetsombud. Jag tänker att det är ingen slump att ni har valt att logga in på det här seminariet. Ni är lite mer intresserade än många andra. Fundera på hur ni kan ta det vidare. Har ni kontakt med lokalföreningen, hör av er om ni inte kan få bli integritetsombud. Ni kommer att bli så otroligt bra inlästa på angiverilagen, sekretesslagstiftning, rätten till tolk, inre gränskontroll och allt det som händer just nu. Så gör gärna det, för att vi behöver mobilisera från tårna, och det kanske tår ni är. Ja, men tusen tack för att ni var med. Jätteroligt att få prata med dig om det här. Det är en superviktig fråga och vi jobbar vidare med den. Tack så mycket till alla er som tittar och som är medlemmar och som bidrar till att vi kan arbeta för att trygga arbetsmarknaden, stärka professionen och för ett öppet demokratiskt Sverige. Och är det någon som har tagit med sig en kompis då, som ännu inte är medlem, så hoppas jag verkligen att idag är dagen när ni tar steget in i värmen och engagerar er i Sveriges ledande fack- och professionsförbund. Tack så jättemycket för att ni har tittat idag. Tack så mycket.